Ska vi salty? Ja, okej då. Nu är då blir vi riktigt salty då. Ja. Annars tänkte jag att vi ska bli salty. Ja, det är också glädje för sig, men... Ja, vi glider dit då. Nej, ja, det där. Nej, nu är jag redan nere vid alltså. Nu är det redan saltat här, så nu kör vi boys. Oj, vad konstigt den här gliden då. Det spelar typ en liten prödelutt. Den här rosa som man får till Zoe. Den här godisgrön. Ja, exakt. Ja, den är med. Den spelar en liten prödelutt. Jag kör då... Jag kör brick. Jag är på bensinmacken. Och det landar in i mitt hus. Ja, nu skjuter någon på mig. Aj, aj. Låt mig vara. Jag har knocken. Boys. Hej, mitt namn. Jag är nog körd som vanligt. Nej, vem ska jag gå till? Vem ska jag gå till? Gå till Frolle. Frolle, var ska du komma hit? Jag har en shotgun till dig. Ja, men jag har det en i mitt hus, så jag ditchade ut. De är ute på framsidan, Kakan. Det är två stycken där, för det är en i samma lilla fina dress som du har på dig också. Ja, men då kommer jag också. Frolle. Ja? Jag har en shotgun till dig. Nej, ja, bra, tack. Kommer. Ja, jag ser han kommer ut mot er. Frolle, här. Ja, men här. Han är utanför huset, boys. Jag kanske behöver hjälp snart. Ja, här ja. 45 damage. Knockad. Bra. Fint ju. Du får inte vara med längre. Kanske kan straffa en tillbaka, det får vi se. Ja, det var någon kvar i röda brick, va? Ja. Det lilla. Det var två där. Det var en med såhär rosa ställe. Ja, jag ser, han står i dörren. Han är i entrén. De kanske klingar mot mig. Ja, han är ganska låg alltså. Vi rushar boys, vi rushar. Säker, vi drar dit först. Kom. Jag har inget byggmaterial alls, såg jag nu. Shit. Ja, shit! Oh! Han får kolla med. Well played. Tack. Ja, de är på väg mot högra brick. Yes, okej. Okay. Ska ta en kista bara. Vart såg du dem? De är uppe på jag ser på baksidan. Baksidan, ja. Hur går det boys? De är två stycken här. Jag har en bit bak. De har ingen kil tror jag. Kommer. Det spelar ingen roll, det är inte jag heller. De är jättelåga sådana. Ja. En är HS. Jag HSar en med, fast jag har bara en tactical sub. Så. Jag kommer nu. En är knockad. Nice. En till är på övervåningen. Ja. Jag finner challenge sub. Sista är på övervåningen. Ja, jag dödar. Nice. Bra boys. Hej nice. Boys. Ejo! Har någon finns det någon AR över till någon? Eller till mig? Jag har ingen, här är en burst. Ja, den tar jag gärna. Tackar. Jag har inte ens lootat klart här huset. Jag var tvungen att come to rescue. Det är bra. Ja, här ute sån... ligger det lite bandager. Åh, en famas! Åh, wow, fint ju. Glädje. Ja. Det är... Ren och... Ren skärglädje. Eller om ni hittar lite minus eller just, vad det var en kista här inne som jag inte antar. Undrar om någon har lootat huset med källare? Nej. Checkar det. Jag på GD. Jo, det var... Var det du som sköt, Kaka? Nej, jag gjorde sönder träd dock, men... Men det lät som någon sköt. Ja, de har redan varit i källaren. Fudge. Okay. Har de varit hela vägen ner? Nej. Eller så sköt de i ammolådan. Ja. Oh. Shit, man. Ja. Shit, man. Ja. Vi gick vinnare ur striden i alla fall. Ja. Ah, det där vet jag inte vad jag tycker om. Ja, men sluta nu. Nej. 154. Nej, gud nej. Nej. Sapp säger det. Det är en grå burst. Säg till om ni gör något bättre. Det finns en grå. Jag har en grön AR. Brick. Ja. Han har lutat shit alltså. Ja, då så. Jag frågade bara vad din preferens var. Ja, men det är bra det. Oh, en stor kil, tackar. Tackar! Jarro! Jarro, stor kil, jarro. Jarro, nu kommer jag leva längre, jarro. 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 Vart vill vi? Jag springer lite mot typ Fatal-hållet och tar de här småhusen, tänkte jag. Jag vill till himlen. Har alla shotgun? Ja. En pump och en tag. Oh, en blå burst finns där om någon av er vill ha. Oh ja, tack. Frolle kan ta. I det här lilla jakttornet. Frolle, it's your. Jag är nästan där. Ja, men då så. Det ligger något blått här uppe också. Jag vet inte vad det är då. En scopal. Ja, det vet fasen alltså.
Okej. All right. Han den där. Sapp säger det. Okej. Yeah. Jag har ingen bra loot alls alltså. Nej. Jag har en grå tack och en famas. Här ligger lite. Jag har 140, behöver du eller? Ja, jag har 30. Okej, okay. Ja, du får säga till om du vill ha. Ja. Jag kan droppa lite. Jag droppar 40 av dig. Okej. Här är inte ens lootat där framme. Det är lugnt. Morfar. Nice, då tar vi hela fatal. Chillaxa lite grann, tar lite lugnt, make and play. Jag kollar lite trasig hus här. Oj, lastbilen. Ja, jag är på väg dit nu. Ja, nice. Ja, de där små, det ligger massa loot runt omkring. Och sen kan du ju ta såna där boosters. Ja, hopprox. Hopprox. Ja, de är ju fatal nu, vita huset. De smattrar väl på. Ja, kommer fan vad långt bort. De bygger upp mitt i, bygger de. All right. Då går vi fram. Right. Ja, de är tre där. Jag är inte vid den. Alltså jag ska bara luta klart här. Det finns en blå AR här, men det är lite långt bort. De är fyra där. Ja, jag ser. Men Frolle, ja, du vet att du är ensam nu. Ja då, men jag bara håller lite. De är fight mot en wick där uppe på taket fortfarande. Ja, jag pushar fram nu genom skogen i alla fall. Jag ser en jätteuppet, vänta. Oh shit. Ner på launchpad. Ja, jag chillaxar lite. Jag har 12 HP. Ja, jag drar en stor kyl. Han är jätteuppen. Entrén på Vita huset, han är skitlåg. Han står och pre-aimar på mig. En burst, han är död. Han är där uppe också. Hallå. Är den knockad uppe på taket? Yes. Ja, en del är lite små bra faktiskt. Jag pushar upp på taket också. Han på taket är död. Bra. Är knockad? Jag försöker heala. Gör det. Är han död? Är nej, han är borta. Han är död. Nej, jag dödar två här också. Vi slaktar. Det finns hur mycket loot som helst. Holy shit. Finns medkit. Oh jävlar, min lilla låda. Om ni har en famas över vill jag jättegärna testa den. Ja, jag kör famasen, men det... Vi har slaktat allihopa. Finns det någon till pump, eller? Ja, det finns blå pump. Ja, jag en. Ja, där är jag, tackar. Ja, det där var fint, boys. Oh. You scare me. Skur. Ja, det där vet jag inte vad jag tycker om. Skur. I want a brand new car. I want a brand new fint house. Fint ju, boys. Här dog någon också. Hade ni några shields förresten? Ja, minus. Ja, nice. Två stycken. Do you want, say? Nu får jag plocka upp något annat. Jag kom ju bakom två stycken. Jag bara, shotgun to your face. Ja, du kom in fint där alltså. Och jag kom från något annat random håll också, så de blir ju riktigt bajsmackade. Ja, de blir ju bajsmackade från vänster och höger. Ja. Hur mycket jag lägger en blå pump över förresten. Och där är jag typ, det finns den över eller? Ja, här. Oh, tror jag. Ja, jag kör så här. Jag vet att jag missade en kista där borta. Det ligger en blå pump i portfort. Ja, de bygger där borta vid den lastbilen. Vart? Där du var. Jaha, okej. Okay. Oh shit. Nej, men det där var nog... Ja, det är en där. Jag ser den där. Ja, jag såg en. Där är jag. Jag träffade... Jag är ju Bolt, så jag kan... Ska vi pusha eller? Ja, då. Jag har huntsman, så jag försöker göra det jag kan. Huntsman. Marksman. Hunting. Hunting. Pikade där. Ja, jag såg det. Är de till vänster också, eller? Jag vet inte. Jag har bara sett en som är... Han har ju koll på mig. Åh, oh, han är själv va? Flinger och grin. Jag måste ladda min fan, alltså, annars hade jag haft honom. Han är död. Han är där nere, snyggt. Blå AR finns här. Oh, en legendary någonting. En skarre. Oh. Jag har fan, alltså, det är lugnt. Ligger en blå hunting rifle här. Jag har bolt, så det är lugnt för mig. Nice. Stormen, boys. Stormen. Ja, men då drar vi en sån här. Alla drar en hopprock och så gickar vi. Blir de Let's här? Get out of here. Äder de upp på varann, eller? Nej. Nej. De gör inte det. Det är tid. Den du tar senast. Jag har en campfire också, förresten.
Nice, jag har 6 stycken mini som ni vill ha sen, men det behöver ni inte nu. Nej, jag får en kyl. Fan, vad det låter nu alltså. Det är en kista där uppe på toppen. Fint ju. Det är en kista uppe höger där. Alltså, de här är ju verkligen saviors när det kommer till att bli storm alltså. Sinnes är det. Ja, perfekt. Hej då, stormen. Hej då. Hörs aldrig. Bye, bye. Ja. Shit. Ska vi dra en campfire? Jag har 2 till och med. What? Oh, men då kan vi ju dra en. 2 campfires, sen har jag en launchpad också. Folk uppe, de har inte sett oss än. Jag såg en uppe vid... Jakttornet. NV. Ja, lite till höger om jakttornet. Ska vi dra en campfire? Ja, gör det. Ja, ah, fuck. Men nu vet de att vi är här. Nej, men inte. Ja. Wasp. Han har ingen koll. Varför men det är folk ja, typ. Men vad fan. Ja, du kan du edita den eller? Jo. Tänkte vi kan gå upp en till. Ja. Hoppa 1, 2, 3. Ah, fint ju. Oh my god, jag kan inte bygga just nu. Hoppa. 1, 2. 1, 2. Otroligt. Ah, kaktor, du behöver ingen campfire. Nej. Nej. Jag tar fram min launchpad ifall vi skulle behöva gittishen. Så, nu är jag full. Ja då. Har du koll på dem i jakttornet eller? Mm, de har byggt nedanför. Ja, det är jag tror ni ser. Ja, han står ju och pikar, vänta. Knockad! Jaha, jag fick du han. Ja, fan, jag träffade han ju också. Ja, men det var ju bra, för då fick vi han. En ja, jag pikade jätteuppet. Jag har en Siami, det är väl därför. Ja, en carbide där nere, en carbide där nere. Ska vi pusha nu eller? Vi pushar boys. Jag tror inte de är så bra. Nej, inte jag heller. Han kubbar runt på baksidan, typ. Mm. Han är vänta, jag har på framsidan igen. En utan skin. Bra. Ja, han kör med minigan, det säger det mesta. Han är jättenåg där. Jag knockar. Ja. Ja, close. Han är ett HP kakan. Ja, det var han inte, men... Var han inte? Knocka in här. Så är jag, boys. Bakom mig. Ja. Bakom dig? Ja, här nere inuti. Ja, jag hör honom. Höger eller något. Aj! Jag fick inte en trap, enda människa. Det var trap där då. Ja, akta trap. Ja, där. Ja, oh, men... Den... Ja, där. Nu vi fick dem i alla fall, det är det viktiga. Vägen. Jag hylar. Som tur är så tar ju trappen inte lika mycket längre. Det finns en bolt här uppe, boys. Jag har 6 minis. Jag tar gärna bolten. Kakan. Ja, jag tog minis här. Jaha. Bra kaktor. Det finns exakt massa minis. Har någon överdrivet mycket byggmaterial eller? Ja, 800 trä. Jag har 4, så jag tar gärna liksom. Ja, här då. Här. Ja. Men här ligger ju trä också. Här ligger ju trä också. Ja, där också. Fast det var bara, fast det var bara 48. Ja, ja, 600. Nu så. Vart la du det från det? Här ute. Okej. Okay. Vart var... eller Bolto? Där. Den låg där uppe på, över slafen. Eller Bolto. El Bolto Grando. Mm-hmm. Eller ska jag köra för sig med Legendary CM? Du har nästan allting Legendary. Det är ändå snyggt. Har du en Scar också? Kolla här. Ja. Och så tar jag en Deagle istället för Grenade Launcher. Nu har jag allting Legendary. Bara för att. Men vill någon ha... vill någon ha... Nej. Jag tar upp Grenade Launcher. Ja, men jag hade allt Legendary. Ja, bra. Du är en riktig team player. Nu sker det i Bolten, men whatever. Okej, okay, de är nere till vänster. Ja, exakt. Oh my god, så bränner jag wicken. Det där är sjukt. Oh, vad nära. Han sitter ju helt uppe där. Han blir pushad nu. Pushad där, grabbar. Va? Precis, nere i retail. Ja, exakt. Till vänster, ja. Han är skadad. Han träffar bra. Är han själv? För det var 2 nej, förut. Nej, det sitter en där inne. Han är knockad. Jag tror. Det är bra. Det är en till där inne. Han är knockad. Men han är dog ju där. Ja. Folk är till höger, retail. Ja, där uppe ja. En var på gatan. En är close! Ja, exakt. Ja, där du. Han är knockad. Sweet. Well played. Finishad. Väldigt mycket fin loot här. Scar här inne om ni inte har. Jag har inte Scar, men jag kör farmas. Ja. Folk skjuter från tornet vid butiken. Eller vilka jag. Ja, jag ser där. Holy shit, vad stort de har byggt. Det ligger massa pump, så han... Men hoppar ner därifrån.
Är du uppe hos dig? Vart var... Här uppe Skar. Skar. Trevligt, trevligt. Där folk bygger där borta vid affärerna. Ja. Hoppa ner också. De har fight, de har fight. Ja. Det är bara långa skott på tur liksom. Åh, knock! Ja. Ska vi pusha närmare? Ja. Eller vi har, nej, för sig, vi har cirkeln. Jag har ju launchpad, men... De behöver komma hit, jag med. De behöver komma hit. Jag skjuter med på tur bara. Jag med. Det kan ju sitta liksom. En uppe på. Men smattrar han som dressar. Ja, ja då, han, jag fick en. Jag skadade honom, Bra. Bra. Fan, man har ju inte koll vart alla är, som är labyrint där borta. De är ju kvar där nere alltså, för de... Ja, han sitter ju och dressar säkert. Ja. Nej, han är inte kvar där nere. Nej. Där uppe dock slår han ju sönder. Hmm. Han blir skjuten från ett annat håll. Ner på marken. Var är folk? Var? Jag finishen. Snyggt. Ja, uppe på är det en, ja. Om man skjuter lite längre ner på honom kanske. Ja, nere på nu, ja. Jag knockar en. Nere inuti. Ja, exakt. Finish honom. Åh, nej, fan, han är låg. Mattrar sönder väggen framför typ. Han sitter bakom den vänstra pyramiden, håller jag på att säga. Där, ja. Där, ja, de resetar där. Eller, där är hans. Nice. Jag skadade. Ja, han är död, ja. Bra, boys. Ja, han är där uppe på fortfarande. Vad fan, vad de håller på. Ja, där bakom också pushar de in. De pushar in borta vid droppet. Kom den kubbandes. Nej, jag såg inte. Uppe på pyramiden fortfarande, ja. Någon tog droppet. Vi har ju stål, eller zon, så vi kan softa bara. Ja, exakt. Hur var inte det där träffan uppe på tornet. Han lever ju... Fan vad han hoppar, alltså. Sinnes. Alltså, jag har så dålig vinkel, alltså. Vad sa du för det? Nere i, framför husen. Ni ser ja, där ja. Jag vill inte stå för öppet fan där uppe heller. Nej. Mina launchpad. Ja, det är bara de två kvar. Ja, det är bara de två. Ja. Launchpad är in i. Ja, jag såg det. Jag vet inte vart han drog till launchpad, det var jättemärkligt. Ja, han springer in i butiken. Ja, jag ser det. Aj, hur? Nej, de är nog inte från. Varför bygger han sin... Alltså, han kommer ju dö i stormen. Han har ju byggt sin egen grav, den här killen. Vad... Ja, skada 28. Han kom just. Ja, det här är ju sanningen. Jag vet inte vart den andra killen är. Jo, till höger. Ja, där uppe på taket, ja. Jag launch pepper, boys. Ja. Okej. Okay. Jag är vid dem. Han är bakom dig, Sune. Bra. Jag vet. Snyggt, boys. Fint. Så ja. Mycket fint. He dead, boy! 9, 13, 20 kills. Fint.